Nu har vi fått ett meddelande från vår hyresvärd att man behöver stänga av varmvattnet i 2 dagar nästa vecka. Man behöver visst reparera någon rörledning någonstans som har gått sönder. Och grannarna, de klagar och gnyr. Hur fara, och ska vi klara oss utan varmvatten i 2 dagar? Det är väl inget konstigt. De kan ju göra som jag. Jag plockar fram alla mina grytor och kastruller jag har och fyller dem med varmvatten. Det räcker minst i 2 dagar. Oj då. Jag som var precis på väg ut och ställa mig i duschen. Och då skulle jag passa på att tvätta håret också. Men det ska man ju inte göra. All schampo, det rinner ju ner över kroppen också. Och det är ju inte så bra. Det står ju här. Skapar volym och fyllighet. Ja, jag har ju slutat använda schampo när jag står i duschen. Det var ju inte så lyckat. Jag har gått över till vanligt diskmedel istället. Det är mycket bättre. Det står ju här. Effektivt mot allt fett som är svårt att få bort. Jaha, ja. Nu ska det vara tillåtet att servera alkohol i korvkioskerna. Man har gjort en speciell vodka som kallas för kioskenkorva. Jaha. Nu blev de väl glada ute på Åby travbana. Nu ska de få servera en speciell vodka där ute som heter Kuskenkorva. Jo, min granne här inne har en son som nyss har fått ett jobb. Och bara nu efter 2-3 veckor så går ryktet att pojken är så förbaskat lat. Men jag förstår inte hur någon kan påstå det. Det är ju ingen som har sett honom arbeta. Sånt här snabbkaffe, det har jag hållit på med i många år. Det är ju bekvämt, det går fort och så smakar det ju gott. Så det kan jag rekommendera. Men det kan inte läkare och forskare som nu går ut i tidningen här och varnar för sånt här snabbkaffe. Att det skulle vara skadligt på något sätt. Det var nog det dummaste jag någonsin har...